Jag har köpt Sveriges största tomt! Ja, vi har inte köpt. Har vi bara hyrt? Vi har hyrt Sveriges största tomt. Och det kan ni också. Länk finns i beskrivningen om ni är intresserade. Låt oss träffa alla deltagare. Tjo, det är 36 här. Jag kommer vara inlåst i ett hus med 10 idioter. Ahbels! Dagfeder, ja. President Elbe här. Yo, The Mubs. Okej, Pärla här. Bra, bra. Tja, min namn är Albin. Jag är här för att terra människor. Hej, jag heter Mao. Tjo, det är Bibibe här. Jag är en av deltagarna. Idag vi ska göra kaos. Idag är det krig. De här kommer inte ha en chans mot mig. Jag kommer spela dum. Jag kommer få dem att tro att jag spelar med dem. Men kom ihåg, den här tävlingen, det är bara en person som kan vinna. Oj, oj, oj! Man kan tro hur man var. Kan hundar äta ägg eller? Mm. Hon äter allt förutom dem. Hon kan dö av dem. Va? Jag hörde att du inte äter choklad. Choklad också. Men hur att LB det? På min mamma Mubs. Ande på koranen! Walla jag ska köra mutta! Walla han ska dö! Walla han ska! Damam! 2-0! 2-0 till dig, vänta på! Lär henne! Där är LB presidenten här! Ja! Hussein! Jag vill säga en sak till dig. Jag vill åka rushkarna. Men vet du bort? Din näsa! Vad sa han? Jag hade bara näsa. När vi springer ni alltid, när någonting händer, ni springer. Ja, ni försöker... Okej, ja, ni... Nu, real talk, real talk. LB, walla, det var en gud som frågade efter dig. Hon skrev till mig, hon bara, Juice, jag vill hålla ett LB. Vad gillar han för typ? Vad ska jag säga till henne? Jag sa från början, han gillar djur, men sen, jag vet inte, jag vill ändå fråga... Han gillar djur? Ja, han är... Ejo! Nej, nu alla på riktigt. Handuppkram, vad gillar du för typ av tjejer? Hon frågar. Allt möjligt, bror. Allt möjligt. Bror, för mest somalier, yani. Hon måste vara somalier, okej? Okay? Somalier. Måste hon vara eller kan det vara, yani? Bror, jag kan testa, yani. Yani, du menar, du kan tänka dig och träffa någon annan som inte är somalier, yani? Ja, jag kan tänka mig, ja. Någon fråga, hur lång ska hon vara? Bror, hon kan vara från taket, bror, till ner, bror. Svär på Gud, vänta, hade du kunnat vara med en... LB är dominant, bröder. Jag har en guds till en somalier. Jag säger till dig, du kan vara en 80, bror, jag klarar det ändå. Skulle ni kunna vara med en guds som är över storlek 39? Nej. I skor? Ja. Nej. Jag bryr mig inte om fötter. Men det där är det, vad ju? Nej, för tjejer ska ha små fötter. Bram, ju större fot, ju större... Dacher hon har. Come on. Wow, pause, yo! Hej, Mubs! Nej, alltså ni skämtar. Jag lallade. Jag skämtar. Nej, alltså, när det är Guds skapelse, din ähbel. Jag kallade dig ähbel, wallah, jag skulle inte ta det. Jag svär på Koranen, du skämtar inte! På Koranen, du skämtar inte så! Wallah, lägg den här! Wallah, du skämtar inte, alltså. Och om han är man, han lägger den här. Lägg den här, jag säger! Hej, paddan, bror, jag synger. Hej, paddan! Paddan! Välkomna till huset. Kan någon ge mig upp stuggen med hans mörlukta bara... Det var fel! Hey, 1-0 till paddan! Välkomna till huset allihopa. Det är dags för den första utmaning. Så vi kan härmed börja med att A36 och B-Baby ställer sig upp och väljer spelare precis som ni var barn. Basically, de vill skapa Team Alien och Team Baby. Kör Kachi Boom, den som börjar först. Hej, till ett eller? Sten, sax, påse, lur. Sten, sax, påse. Okay. Inte som, som du är, lur, valla. Sten, sax, påse. Jag vann. Den första jag väljer, det är min broder LB president. Hej, LB. I redigeringen ska jag få det ut som han valde det sist. Ajt, jag tar Mubs. Jag sa att du kommer. Den andra jag tar,
Han är tvärful. Han är tvärshot. Han är jävla dark. Man är slim, fick jag sixpack. Kom hit, kom hit. Kom hit. Det är för mycket sol. Jag behöver skugga. Dark. Vad vill jag ens gå dit, man? Kolla vad han säger. Vad är det här för introduktion, bre? Applådera fan, vad gör ni alltså? My snicker, my snicker. Sen, vad blir det nu, tredje? Tredje jag väljer, det är min broder, Ehben. Ja! Hey, baby, baby! Ja, ska du välja Pärla? Pärla. Kör Pärla, hej! Nu är det lite jämnare, Jani. Varför valde man Lucia? Ser du min nacka, ja? Jag vill inte! Vem blir sist? Vem blir sist? Nej, ingen av dem är sist. De ska gå åt dem. Ni får välja vilket lag ni vill gå till. Ja, ni måste välja Washington. Ja, alla väljer. Jag skulle vara så här. Vi kommer gahla dem här. På koranen. Jag vill prata med dig. Lyssna. Ach, pakt och sånt finns inte hos mig. Pakt finns inte. Men starta inte krig. Bror, jag... En människa du inte känner. Alla! Jag går till kameran. Jag pratar från hjärtat. Du är en bror till mig. Du är från Västerås. Jag är från Stockholm. Alla, ni hör han, va? Min bror. Han kom fram till mig och säger starta inte krig. Säg till mig då, vem av oss är rädd, bror? Nej, bror, vet du varför? Vem av oss är rädd, bror? Bror, speciellt spela matcher. Bror, jag säger till dig, inte du. Bror, skit i bror, skit i vän, skit i allt sånt här. Okay. Du och 10 såna som dem, bror, mot mig, bror. Det spelar ingen roll, bror. Inte det, men jag... Nej. Jag vill kolla tillbaka till mina gamla dagar. Nej, bror, dina... Jag ser mig själv, bror, du... Det är därför jag tar det åt sidan. Det är så, va? Du hade blöja när jag gjorde content. Och du minns inte när jag tog dig till dagis med hundkoppel, du minns inte såna här grejer, eller hur? Det är det, bro. Det kommer komma. Jag kommer inte spela matcher framför kameran, men du, jag tar dig åt sidan, för du är en. Jag ser potential i dig. Jag ser att du och jag, vi tänker samma. Må bästa man vinna, men vi kör över dem. Nej, inte över dem. Och över dig också, och du kör över mig. Ja, han säger, alltså förstår ni, jag vill inte gå emot dig, jag tycker synd om dig just nu. Det är det jag menar. Den här shonen är för hal. Men det är min lillebror. Jag är som hans mentor, så jag kommer ta hand om han. Den här shunon, jag har ljugit för han. Jag har spelat för hans känslor. Det är lugnt. Vi kör över han. Du och jag, vi är olika team. Men jag svär på min mamma. Vi kör ihop. Så här, glöm inte. De här är så till dig, bror. Jag börjar tveka på vad han spelar. Fast det är inte för tidigt, det är för tidigt. Alltså wallah, jag tror Musa har tappat det. Han har varit här typ 30 minuter och han pratar med väggen, bror. Musa, hur mår du, akhi? Mår du bra, eller? Men jag kommer spela som att jag är miskin, naas. Jag kommer få dem att tro, Musa, han är en skojare. Du har en egen mukbang, va? Men glöm inte, det finns en vinnare. Jag pratar med dem, wallah. Wallah. Vem pratar du med? Sjätte sidan? Nej, det är ni. Jag ser dem här, de kommer försöka köra mot dig, bara så du vet. Du såg, nu börjar jag försöka. Pärla, du märkte också det, va? Pärla. Jag vet vart jag har dig. Va? Jag vet vart jag har dig, men... Ja. Ja, men jag vet inte vad Birre... Ja, visst. Har ni märkt? Han är riktigt hard. Riktigt sluk, alltså. Jag vet inte om jag vågar lita på er. Jag säger... Jag svär, men jag tycker vi ska ta ut han direkt. Ta ut han direkt. Så fort vi får chansen, vi jobbar. Jag är ärlig, ni vet vart ni har mig. Jag kommer spela jätteärlig mot er. Men... Jag vet... Nej, jag lovar. Nej, för jag är alltid glad. Men jag lovar, Jenny. Jag är en bra kille. Glad. Vill allas bästa. Men jag vet, redan nu... Människor vill hitta fel på mig. Det är sånt jag inte gillar. Det är alltid en person som är lite... Och det är Birre. Ja. Vill du att vi tar ett snack med bror. Ska vi ta ett snack med han? Walla, tar ut han. Det gör du det nu. Ta ut han. Vi tar ett snack med han. Eller nej, kommer följa med han. Birre! Ta ut han. Kan du komma, bror? Bror, vi har haft ett möte nu. Vi vet inte vart vi har det igen och sånt. Men jag hoppas vi kan lita på dig. Vad är det, bror? Varför? Bram, du minns vad jag sa till dig sist, bror. Lyssna,
Såg du, såg? Man valde inte dig. Man valde inte Remiflit för att man håller på jag vill inte pakta, jag vill inte pakta mig med någon. Ah. Jag är mot er, jag är mot dem, jag är mot alla. Jag skiter bro, i er. Bro, jag är ärlig. En efter det kommer drabba er. Jag är ärlig, de här två snackade fett bra om det. Jag ville få... Men du, ja. Bro, jag vill inte. Lyssna, snacka bra om hur mycket ni vill. Jag kommer ändå gahla er. De vill pakta sig. Nej, nej, aldrig. Jag försöker, jag försöker. Hey, mamma, stöd, lyssna. Yes, folket. Det betyder jag har goda nyheter till er. 7 juli. Fetaste charity-eventet där jag hämtar två massiva lag med största kreatörerna, största artisterna. Priset har gått ner till 79 kronor från och med idag, 7 dagar framåt. Gå in och panga era biljetter för det börjar ta slut. Och varför vi har planerat den här charity-matchen, det är för att vi ska göra en fet insamling där pengarna ska gå till UNICEF. Ni har meet and greet. Ni kan träffa mig, ni kan träffa Greg Hazel, Magic Mike, A36, Brygbolenka, Moka, Abelshan. Och vi ses där den 7 juli. På Gud, kom, kom! Samling, samling, jag skiter i! Vänta, men får min spis, bror, jag ber dig, jag ber dig! Ja, bror, det här är bättre min spis! Nej, bror, jag ber dig! Jag ber dig, bror! Jag vill ha min spis, bror! Jag ber dig! Nej, bror, jag vill ha min spis! Jack! Vänta, något har hänt, vänta, vad har hänt, vad har hänt? Bror, jag säger, låt mig, bror! Wallay, jag kände en hel hetsimma att jag började svettas så onödan. Skojar du med mig eller? Salma, bro, det här är bättre. Jag vill du höra det här eller vill du ha era speech? Jag kommer inte. Det här är skitsnack, det är drama. Vad är det här? Du fuckar på folk eller? Nej, valla, fuck man. Kod, ni har köpt varandra längst. Du vet inte, du vet inte. Du backar eller? Jag säger hand upp. Fast du är andra laget. Han valde dig, baby. Valla, jag gör sabotage. Jag är 1-0 för mig själv. Så du gör samma sak. Valla, jag valde vi sabotera. Valla, vi sabotera. Mamma, jalla, då jalla. Ja, valla, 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 valla. Din, din. Okej, kolla. Birre kommer ut och säger att han vill pakta mot. Kolla hur han reagerar. Kolla hur han reagerar. Du vågar inte stå för dig själv. Ta av glasögonen, ta av glasögonen och prata. Ta av glasögonen och prata. Kolla i mina ögon. Ja, jag känner dig. Du känner mig, bror. Jag vill inte pakta. Då har du gitt mig. Stämmer det? Lyssna! Okej, lita på mig. Nej, nej, jag pratar. Mitt namn också, mitt namn. Men jag ser dem så gud. Jag såg det gå ut härifrån från spelet efter du panga. Ingen så gud det, men det gick ut. Birre vill hugga alla i ryggen. Han vill hugga alla i ryggen. Vad sa du? Josef ropar på dig. På mig? På mig, Jani. Jag går ut. Där är Mubs. Det är så dåligt. Jag hör det, lyssna. Mubs var inte ens där. Nej, lyssna. Du har inte sagt sig. Jo, jag sa det. Han ljuger, han bara Mubs. Kolla, kolla, kolla. Du kan inte ens prata. Ej, bror, vi måste veta vart vi har dig. För du ser, de valde inte dig där ute på packningen. Men så så. What the? Du har haft ett möte nu. Vi vet inte vart vi har dig och sånt, men jag hoppas vi kan lita på dig. Du såg, man valde inte dig. Man valde inte dig med flit för att man håller på. Jag vill inte pakta, jag vill inte pakta mig med någon. Ej, det var du som sa det. Omöjligt, omöjligt. Ej, baby. Bror, de ville, nej det är på pizzagrejen, men de ville bilda pakt, bror. Pärla, Musse. Och Josef. Vad? Han är alltså, han är jättehå. Jag sa till det som Birre säger sant. Men jag spelar på båda sidor. Vad är det också bra? Fattar du, fattar du, fattar du? Vänta, nu förklara en gång till så alla vet. Kolla, jag är infiltratör på den andra sidan. Det var då? Det är därför jag snackar med dig. Vad är infiltratör? Vad är det? Ey, gud, inte vårt lag, bror. Ey, gud, nah. Ey, vad är det för pack? Nej, bror, nej, bror. Jag ska se vad de säger, bror. Vad sa? Jag tar information från bilen. Vad sa du när du gick ut? Vad sa du till den här? Nej, nej, vad sa du? Vad sa du till den här gick ut? Jag lyssna nu. Ali, vi vet. Ja, Ali, bror. Kolla i mina ögon, du vet själv vad jag ljuger. Folk har bildat pakter, jag ser bara. De har gjort det redan. De vill lägga mig i en pakt. Pakten här var hon, han, Josef. Jag sa, bror, varför ska ni ropa mig och jag ska säga till er kom bilda en pakt? Hur går det ihop? Hur ska de ropa mig och jag säger kom bilda en pakt? Men varför skriker du? Nej, jag ber dig fråga Pärla själv. Wallah, han är snitch! Wallah, han ger mig gula vibes och så. Låt oss bråka, bram. Ibland är det bra att titta på bara. Låt oss prata. Ey, de här, de börjar styra möten här och där. De är ute till gruppterapi, brorsan. Du vet att du är sämst. Aki, du... Bully Bumpas skådespeleri, bro! Walla, han är krig, Malla, han är också bränd. Åh, vad tönt du är! Vinne, Vinne! Ja! Kom, gör det bredvid mig, gör det bredvid mig. Tillsammans, tillsammans. Får du det?
Ezare. Nej, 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 kom, valla, kom. Kom. Ja, men kom. Valla, då vill jag bara ta. Gud, men missa bror. Du är ärlig, bror. Förklara dig själv. Vad vi gör. Fina bror, du gick ut och skapa kaos. Jag skapade ingenting. Valla, för vi alla var här inne. Mums också här. Ja, jag var ute. Ja. Juice och Pella kom. Och sen, Juice ville prata med Birre bara. Hur kommer det sig att du har Birres hår på ditt hår? Walla, du har gjort kaos! Ja, vet du varför? Fan, kramade mig och sa, hej, låt oss vinna. Han tror att han kan övertala mig. Han tror jag är miskin. Detektiv! Han är detektiv! Han är detektiv! Har du också golat för dig i ditt liv? Aldrig, eller? Du har aldrig golat i ditt liv. När Birre kom och kramade mig och sa, hej, låt oss köra över dem. När han sa det. Och han säger att han aldrig golat. Jag kan som vittne bevittna att han golat till mitt hjärta. Jag ska vara ärlig nu. Det är de här två jag kommer hålla mig till. Jag vill inte ljuga dem rätt upp. Du får det rakt på sak plus du vet det som är bra. Men att Birre ville köra över er och sen lägga den här, det är fel. Han jag vet Birre slisk. Men du, jag vet inte. Jag sitter här. Men det är det. Jag är ärlig mot er. Han försökte köpa mig. Han började krama mig. Köpa dig? Hur mycket? Jag vet inte, vissa kärlek, kom, ska köra. Yo, no diddy, bror, no diddy. Det är inte dumt. Birre, bror, ingen här har någonting med honom. Det är vi alla mot han. Alla mot han. Men det finns också grupperingar i alla mot han. Och jag säger till dig, det här är mitt lag. Och vi vill inte att du ska gå över den här linjen. Annars vill vi trampa på dig. Nej, nej, du får gå över linjen, men lek att du är med oss då. Vi ska vara lite mål, förstår du? Vad är din fräns till OG? Vad fan tror du om jag kommer lura dem? Vi ska bli G-checkad. Vi ska G-checka för folk. Jag är lite för Josef. Josef, vad du gjort idag? Vad jag gjort idag? Ja, gå igenom det. Lyssna, kaka och samling. Knappt tyst. Gå igenom dag. Jag har rätt igång. Ja, det är rätt igång. Gå igenom din dag. Det är rätt igång. Så, vad var det på hjärtat? Okej. Jag hörde några fåglar viska till mitt öra, yani. Är det här en ny låt, eller? Man kommer... Det var s*** och alla. Okej, nej, men på riktigt. Några har sagt till mig lite... Jag ska inte... Okej, några har sagt till mig lite här och där. Borde droppa namn, bror. Nej, nej, jag kommer droppa namn. Nej, nej, nej. Det är någon business. Nej, nej. Du går till en rätt och gå. Jag kommer droppa namn. Utan våra bevis. Nej, ja. Nej, lyssna, lyssna. Det var en som satt och viskade i ditt öra nu. Säg vem det var. Låt mig komma till min sak. Många har sagt till mig... Objection! Många har sagt till mig, jag kan inte lita på dig. Okej, vilka är alla? Jag kommer inte säga namn. Men jag har en fråga nu. Har du varit där ute idag? Ja. Okej, med vem? Jag har varit där med Musse och Pella. Så varför sa du nyss att jag varit ute med Pella? Ni sa jag var där. Vänta, jag då? Ja, men det handlar om att vara ute. Om det är där eller där. Ja, om jag har varit ute, definitivt. Här ute jag har varit. Här. Så nu du erkänner. Ja, jag har varit... Ja, på Gud, jag har varit ute här. Med Pella och Musse, ha? Musse mådde dåligt. Ska jag prata eller? Jag såg Birres hår på Musses hår. Ey! Valla, det är sant! Så han doggade! Lyssna, lyssna! Jag frågade om Musse, hur hamnar hans hår på ditt hår? Valla, du är smart! Valla, du är smart! Om du sa, valla, du är smart! Jag sa, han visade kärlek. Han försökte köpa mig med kärlek. Jag kramar aldrig dig! Han kramar om mig. Han ville köpa... Min bror! Lär kramar jag han, bror! Valla, det där, den var 61! Men de var samma lag. Jag vet! Yeah! Han kan bli det! Sen jag ser Pärlan där. Sen jag ser Juice där. Sen jag ser Mubs där. Så vem misstänker du? Walla, jag misstänker att allt startar från bilen. Allt är där. Det är där. Det där är problematiken. Kolla här, kolla här. Ey, bror. Hans senaste video, han är bra på att prata. Ja, ärlig. Okej, men ey, Jimmy. Ska jag svara på din grej? Okej, vänta då. Jag går fram till Musse, han pratar med sig själv. Jag bara, min bror, vad har hänt? Han bara, Birre är taskig mot mig. Han försöker vända alla mot mig. Jag bara, min bror, om det så fallet är... Men ni är samma lång! Lyssna! Lyssna, bram. Medan jag sa den här meningen, bam, Pärla kom. Jag bara, Pärla kom.
Jag bara, jag känner också. Hon bara, jag känner också att Birre försöker vända folk mot Musse. Jag bara, låt oss lösa det. Ey, Birre kom! Han hörde inte! Där är det sant! Jimmy, han hörde inte. Jag bara, LB, kan du ropa Birre? Sant eller falskt? Han ropa, Birre, Birre! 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 Birre, Yusuf! Han ropa, Birre kommer. Jag bara, min bror Birre. Då är LB också inblandad. Hur? Han ropa, vänta, vänta. Presidente, lyssna till folk. Min bror. Vänta! Det är en som är redan, det var bara jag, Albin och Mo. Och jag bror, jag var här, vi vann tillsammans. Men varför? Det är inte ditt lag, det är mitt lag. Varför kan jag inte lita på mitt lag, man? LB. Men lyssna bra. Vad ska vi göra åt det här, Walla? Du är president. Walla, hela hans lag var där ute. Ja, bror. Tre pers vet inte vad vi har då, bror. Jag har inte sett fel, vi ska ha möte. Ja, vi sitter. Okej, vad vill du? Bara prata här om vad? Och det som kommer ut... Vi har inte ens börjat, bror. Man får inte svära, men låt oss ha det här mötet. Jag kommer prata jätteärligt och vi löser det där. Jalla då, kom. Ja, kom nu. Jalla, kom nu. Jalla. Du är det som heter, jalla Albin. Det är vårat möte. Kom. Nej, vi ska ha möte, bror. Det här var ju det här för lag. Det är redan sprickor, bror. Bra team. Låt dem, kolla på bara. Hej. Jalla, vi ska ha styrelse möte. Lyssna. Vad är Josef här? Josef är inte vårat lag. Jo, jag visste det. Hej. Ställa, försök kika mig. Ey, jag kommer nulla. Lyssna. Ni visar er tvärsvagra. Allt är foran i patetiska människor. Jag vet exakt vad problemet är. Nu jag kommer prata ärligt. Och låt inget det här... Grabbar, inget får komma ut. Ingenting får komma ut. Men bror, du är mytoman. Nej, nu jag kommer prata ärligt. Handen på hjärtat. Varför pratar alla de här? Lagkaptenen syrar där. Ey, kolla här. Ey, Lucia. Allt det här, från min del, det är spel i alla fall. Okay? Låt mig här att vi har sprick på oss sånt. Så jag vet inte om jag kan lita på er. Nej, han då. Men lyssna, nu jag kommer låtsas vara tyvärr osäker på er hela tiden. Så de inte ska ta sig. Okay. Vi har bara börjat. Jag vet inte deras svaghet än. Men jag... varför kollar du så svagt? Okay, ska jag berätta för er? Okej, okay, kolla. Okej, okay. A36. Han är snäll. Han kan ju få ut information av, okej? Okay. Stäng din mannen! Sen, Josef vill bara skapa kaos. Han kan vi bara ta bort ur leken. Han är inget hot. Han är men nu kommer inte få du kommer inte få någon information om Birre nu är på deras sida. Birre, nej. Han kommer sitta och de är ganska att prata med dig. Vi måste få ut Birre först. Det är han som är... Jag ska vara ärlig. Vi behöver få alla mot Birre, inte ja. Birre mot alla dem. Exakt. Okay, mannen, Birre dödar dem alla åt oss. Vi tar en och en och snackar med vissa. Säg vad Birre har sagt om dem. Ja. Jag ska vara ärlig, vi behöver bjuda dem på någonting. Ja, ni ger dem en god pizza. Grabbar, det här är... Vi är inte ens lag, som ni vet. Det här är bara en eller två utmaningar. Birre, vi åker på straff, bra. Lyssna, efter det... Men lyssna, ni sätter mig och förklara så här. Låt han förklara, Bram. Ja, låt han förklara. Efter 8 utmaningar, horing och myger, ingen av oss är vänner med varandra. Jag vet, men hellre vi håller ihop. Jag fattar det, bro. Men tills 8, låt oss vara vänner. Låt oss hålla ihop, bro. Men det var ni som knullade mig, bro. Vad driver du med mig, eller man? Jag är ärlig. Låt dem tro, lyssna. Jag är ärlig, där. Hur ska jag lita på dig? Ach, kolla, jag säger till dig, lita inte på mig. Jag har sagt att alla, ingen ska lita på mig. Alltså, jag har sagt till er, sluta lita på mig. Jag är en ärlig fitness. Men jag vill lita på dig, Bram. Lita inte på mig. Jag är mytoman. Spider-Man. Vänta, vad klarar du? Vad är du och Pelle? Men jag sa, mamma sa, han satt och pratade med sig själv. Jag och Lucy kom. Lyssna, han pratade till Micke, han var så här. Nej. Bra, ja, walla på koranen. Walla. Elbe, så jag kommer. Jag bara, Musse, vad händer? Jag sitter här, går till kameran, han pratar med kameran själv. Walla, så jag sitter här, jag bara, bror, vad är det? Han bara, Birre, vända folk mot mig. Okej, vänta, sa du så? Nu du sa att du ska vara ärlig, du ska komma ut och vara ärlig för oss alla, bror. Inte vänta, men jag sa att Birre vill få folk att gå emot mig. Om samma skit, olika ordval. Det här är ärliga. Men vänta, valla, nu grabbar, ni fokuserar på fel grej. Albin, Musse, Josef, LB. Okej, men låt dem fortsätta. Nej. Jag vill höra det här. Vänta. Sen, Pella kom in i bilden. Nej, efter att jag sa det, Pella kom in i bilden. Nej, vi är ett lag, asså. Ach, jag fattar det. Jag kommer dränka det, asså. Ey, valla, jag kommer. Lyssna, bror. Jag ska välja, du är ingen bra lagkapten. Kolla, ey, jag har inte ens fått en kvart, bro. Han är...
Snälla, säg ni fick mig. Ja, walla, den du kan lita på, det är den här shunon. Jag säger inte, lita inte på mig, bro. Men jag kommer, jag, där inne 110% jag kommer ge, för att jag vill själv vinna. Jag knullar, alltså jag knullar lag. Jag måste knulla. Nej, det säger inte, bättre bra, bättre ja. Let me explain. Så jag ser rektorn där ute, han sitter och whinar ute. Jag sitter ens, han lyssnar på Akon Lonely. Jag går fram till han, gör en approach. Jag säger, min bror, vad händer? Han säger, Birre, han vill inte ha någonting emot mig. Han börjar gråta. Jag bara, men bror Lallish, vi löser det eller vi gör ett team emot Birre. Vi gangar upp mot han. Så jag ser Perlon kommer in. Jag säger, Blondie, get your ass over here, boy. Hon kommer och ställer sig där. Vi börjar prata lite, vi börjar lite pakt. Vem överhör? Jo, Birre. Och vad gör Birre då? Han går till hela huset och han skapade kaos. Jag försökte lugna ner situationen på mitt sätt. Och det var genom att få alla att bråka med varandra så att ingen kan lita på, ingen kan lita på någon, brorsan. I det här huset ingen kan lita. Not today, not tomorrow, not day after tomorrow, brorsan. Du kommer. Det där skadar vi oss själva. Inte en enda låt du ska lyssna idag på han. Ja. Om du är så här. Vad händer Easy Eve? Hej, mina obsmannen. Knulla er alla. Lucy, akta Lucy bara. Bro, jag du över. Jag vet. Jag kan kolla med... Ja, ni tog eget möte. Nej, bro, jag vet. Bror, jag freestylar fan, bror. Bror, han heter så kommer komma. Eller? Jag freestylar, bror. Låten kommer snart ut. Säker, du jobbar spottar lite i eld. Du spottar, va? Ja, han säger att han freestylar fan. Ja, det tror jag. Jag vill höra freestylar. Bror, jag hade audition för yani, jag vill göra feature med han, bror. Okej, säg någonting han sa i låten. Han sa samma gamla vanliga. Den har beviset på att han inte freestylar. Hur? Men bror. Hey baby, har ni extra blöjor i ert lag? Fattar du? Hej, vad är det här? Valla, vi kan köra, kolla sådär på mig. Nej, jag kommer beja dig. Kom vika dig. Folket, viktig information. Det blev strömavbrott i 22 minuter prick. Där vi inte kunde... Vi fick inte med någon av break. Men det som stod i iPad innan vi gick till köket var... Den som somnar sist vinner the grand prize, which is 100 000 kronor. Så lycka till alla deltagarna. Och skriv i kommentarsfältet vem ni tror kommer vinna the grand prize. Nu måste jag tillbaka. Okej, Team Alien och Team Baby... Er första utmaning väntar på er i köket. Run. Hej. Ah, bom, det här får mitt hjärta. Boom. Välkomna till köket, Team Alien och Baby. Som ni ser framför er så har vi fått lite presenter från Benjamin Delphi, a.k.a. Biga. Det är nya, de här bottenpizzadegen. Utmaningen går ut på att varje lag ska göra en machinistpizza. Och som ni ser... Mekanistpizza? Machinist, yani det ska vara maskin, fattar du? Det ska smaka så här skön. Och den som gör godast pizza kommer slippa straff. Den som avgör godaste pizzan är som ni ser kamera 1 där och kamera 2 om du vill kolla på mig. Hampus, daddy. Där är kamera 2. Okej, så må det bästa laget vinna. Team Baby börjar först. Varsågoda, ni har prick! 3 minuter på er och laga den här pizzan. Vänta. Och tiden börjar här. Vänta, händerna! Tvätta händerna! Tvätta händerna! Det ingår i minuterna. 3, 2, 1! Hur långt är det? Hej, en kebabpizza! Jalla, en kebabpizza! Okej, jalla. Ta varsin station, ja. Är det så att du pratar hemma när morsan lagar mat? Okej. Ja, exakt så. Ursäkta, jag vill ha en kebabpizza med extra vitlökssås och extra ost. Tack. Vad är det? Han bara beställer, han tror han har kommit till kebabsås. Varför ska vi börja för? Okej, kolla grabbar. Vad gör du utan att tvätta? Vi ska inte äta den. Hej, jag har erfarenhet till pizzeria. Har vi bara en pizza eller? En pizza eller? Okej. Ja, en pizza, 3 minuter bort. Ost. Hämta handduken till oss. Vet du vad? Jag ser honom. Ta på den.
du för mig frågan? Kan ni laga så? Jag kan inte laga mat, så jag kommer undvika att laga. Som ni ser mig själv, det kanske blir novell, men jag kan inte laga, jag kan bara äta. Så jag stod bara där, chilla kanten med hunden, väntade på min mat. Yeah. Extra, jag vill ha, jag sa kebab. Kebab, jag sa min bror. Du väljer inte. Gangshit! Ni förlorar. Snälla, hacka löken lite snabbt. Hey, lägg lite av hunden också. Hey, yo. Nej, Lucy. Nej. Nabai. Kom igen nu. Det här är bra. Hey, lugnt, han pratar med oss där, bror. Ta det lugnt. Snälla lite snabbare, inga tomater. Hey, vad tror du? Hey, grabbar. Det här är Gordon Ramsay. Kan Gordon Ramsay. Abdi Ramsay, bror. Gordon Ramsay Junior. Hey, vill du ha lök eller? Eller ska vi göra... Finhackat. Börja tvätta händerna redan nu, eller? Jag har gjort, valla. Nej, du får inte göra det nu. Ey, vadå? Så de får först sprunga och tvätta händerna medan vi ska tvätta händerna? Nej! Vadå? Nej, helt ärligt. Vem tvättar inte sina händer när man gått in i ett kök? Vem? Min fina bror. Vad är det här? Vad har vi hackat? Hallå, snälla. Jag måste spela in min mukbang. Snabbare med pizzan, tack. Ey, vad tror han? Ska du inte få äta? Lägg, där. Alltså jag vet inte om det är hygieniskt att ha en hund på, alltså bredvid. Hej, jag har 50 sekunder kvar. Lär på pizza, what the fuck? Ger halva. Jalla då, klaga bro, hjälp till. De tar inspiration nu, det är så jävla tråkigt. Ja. Alltså varför börjar vi för? Pärla, snälla, kan du lägga till tomater? Snälla, jag bad dig snälla. Ach, du ska inte äta den bro. Jo. Det är djuren bro. Jag hade aldrig ätit det där. Gapa stort. Batteboy. Hey, Pärlan, du är inte med dem alltså. Hey, Pärlan, han är inte för händerna, nej, chilla. Bro, den är lite tråkig. Lite squeeze kanske. Grabbar, vi har 20 kvar. Ahmel, gå på igen, bro, gå på. Pärlan, kolla vad jag gör med din hund. Pärlan, kolla vad jag gör med din hund, han vill kasta den. Pärlan, snabbt, Pärlan, 3. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stopp! Lägg in den. And that was time. Guess who's it? Ni alla är bakom köket, så jag bryr mig inte. Så som juicen är också. Tiden börjar nu. 3, 2, 1. Jag bryr mig inte, nej! Kör, ey! Låt oss rengöra, bre. Nej, Walla, vi började. Walla, vi började. De har redan hackat löket till oss. Akta, låt mig hacka löket. Nej, vi behöver inte. Bro, nej. Lyssna på. Inget av det här. Grabbar, det vi pratade om, ha. Chilla, vi är överens. Ska vi ha halva pizza? Men är det inte för lite tomatsås? Ja, botten alltså, vad är det? Det är ingen botten. Stopp! Nej! Nej, stör inte dem. Låt dem göra vad de vill. Achi, du vill lägga ost och den halas. Och sen, jo, lita på mig. Jag sa på mig. Musse äter gris! Musse äter gris! Det räcker så. Nej, ta bort den där, bro. Vi måste lägga fint. Så, jag lägger mig inte så. Kallas. Har vi lite olivolja? Nej, ska vi ha tomater? Är det här också, eller? Nej, ingenting. Kallas, den är klar. Sluta där. Kolla, vi ska beställa över det. Ni är hans hundar. Och ni säger inget, ni är helt tysta. Nej, Musse, du trivs. Stopp! Vi är klara. Nu är det dags att lägga båda pizzorna i ugnen. Hår och salami. Tiden är ute. Jalla då, ey! Vad håller ni? Vill du ha fotografering eller? Lägg in dem, bre! Ja, du fick in den i munnen, fett fint, ja. Ja, rakt in, ja. Han är van, bra. Du gapar stort. Ja, valla, jag gapar dig. Okej, men ey, vad tror vi då? Jag tror att vi vinner. Varför? För att, bror, det är vi, yani. De börjar lägga avokador. Bror, vi tror inte, vi vet! Jag dör för dig, min bror, men faktiskt, i det här fallet, jag vill höra dig, Birre. För du var projektledare för det här. Jag tror vi har stor potential till en vinst. Okej, varför? För att vi höll det simpelt, och de hade för mycket kryddor och grönsak. Ja, alltså det var för mycket yani, grejer. En pizza ska vara simpel, du har ost, botten och halas. Så talar en riktig italienare. Jag gillar det här. Förstår du? Baby, vill du prata med ditt lag, bror? Vi vet redan. Vi har inte hår på våra pizza. Nej, bror, alltså!
Till att börja med. Låt honom här. Ni tvättade händerna. Jo. Elbe, du gjorde inte det. Jag såg dig. Och Musa. Och Josef. Och vi kan kolla CCTV sen. Han kliar på sin gött innan han har... Hej. Fan vad gott. Jag hade velat. Konkelbror, va? Det är med smak av konkelbär, bro. Baby, kolla, baby, kolla pizzorna, Bram. Jag har kollat. Ser det bra ut? Alla. Bro, på papper, jag må vara lagkapten, men jag är lagspelare. Bro. Vi alla har lika stort talan i mitt lag, eller hur? Nej, tydligen inte. Nej, vänta, paus, rewind. När han bad om min åsikt, han bad nej, sanning, vi lyssnar på Birres. Josef, jag dör för dig, min bror, men faktiskt, i det här fallet, jag vill höra dig, Birre. Jag måste även tillbaka till mig. Fattar det, bror. Fattar det, nej, valla, nej. Hey, Elbe. Det är sista gången du bankar sådär. Nej, säg inte till Elbe vad han ska göra. Sista gången du bankar när vi bankar dig, man. Bitlar kebab och sen... Ey, fixa plats, fixa plats. Vi ska ta ut. Kör, ey, Givi, vad säger du då? Amad. Josef! Ha? Ha? Vart är... Aj, aj, aj! Aj, aj, aj! Jag är stora lavalen! Jag har musik i video. Alltså, våra sista bild. Ey, varför ska jag ta din pizza? Kom hit. Ta den, Bram. Mannen, legenden bakom den där pizzan. Hjärtat går boom, boom, boom. Jävel! Juice, juice, juice! Shit. Vad tycker du? Den eller den? Jag ser ingen skillnad, bra. Det är skitigt. Fredrik, kameraman. Ja, jag heter Hampus. Jag är också kameraman. Jag ska också testa pizzan. Jag ska vara helt ärlig, den här pizzan ser kul. Va? Oh. Nu vet jag vem som är vems. Mm-hmm. Det är kyckling. Lite degig. Jävla gris. Man ser degen där. Yes. Den får en 5 av 10. Men får en 3 av 10 utan svar. Med? Hon kan ju lämna 6 av. Kan ni betygsätta den andra pizzan? Då får den här en 7. Med så får den en 8. Den var också en 3 utan då. Jag skulle säga att det är en 8. Så juryn har gjort sitt beslut. De valde att kycklingpizzan fick 13 av 10. Och alienpizzan fick 11 av 10. Så det betyder att Team Baby, grattis. Ni vann era första match. Jag var där för moral support. Jag kanske gjorde mycket, men i sådan, jag vann. Ingen straff för mig. Ja. Birre, du är B-A-J-C-E, brorsan. Du är bajs, brorsan. Stå aldrig framför köket, kock, whatever. Git härifrån. Och A36, mannen, håll dig till musiken, bror. Min bror, jag är ärlig. Jag har ingenting för det, brorsan. Jag är härifrån. Med det sagt så innebär det att Team Alien ska få brösta ett straff. Så varsågoda och ta emot ert straff. Ja. Nu är straffet här. Team Alien, vi ska få brösta och äta 582 miljoner Scoville. Stark. Vad snackar... Så, lagkapten av Alien. Det stod också att du kan antingen välja att vara en lagkapten och rädda ditt lag genom att äta alla sex. Va med? Eller... Nej, vi vill inte ens bli. Eller... Eller så kan du välja att ditt lag bröstar det för dig. Musse, vad tycker du, bro? Min älskade bror. Du är som Carlo Ancelotti. Jag kan inte se dig i motgångar. Jag kan inte kasta dig under bussen. Jag tar den för dig. Bror, om du ska hoppa på fönstret så ska du hoppa. Ni fucking tränare! Wallah, akhi, du var lagkapten. Jag kan inte prata för dig, men jag kan prata med dig. Om jag var lagkapten för det här laget, jag hade bröstat alla för dem. Jag hade inte låtit dem äta det. Wallah, jag är ingen lagspelare, men vi käkar för din skull, bror. Albin. Jag hade tagit allt. Om jag var dina skor alltså. Min broder, vi tar den åt dig. Så du bestämmer som lagkapten. Alltså, jag hade kolla grabbar, kolla grabbar, kolla grabbar. Vänta, kolla grabbar. Lyssna på. Grejen är så här. Jag hade kunnat ta en med er. Och jag hade valt det om jag kunde. Men jag kommer inte ta 6 stycken. Jag hoppas ni förstår mig. Jag förstår inte sanning. Ni har en på menyn, ni har en på menyn. Nej, du har ingenting på dig. Det är fler utmaningar. Ge mig den här tjänsten. Vi är dina spelare. Okej då. Aj. Kör. Alltså. Bismillah, jag tar den för min broder A36. Nej, ni ska tömma hela, Janne. Ja. Okej, kör.
Tänta mig med vilken musse vi räckte om. Albin är min gubbe. Han tog mitt straff som ingenting. Alla andra kickade och fick ont i magen. Man var kvar där och han drack upp min också. Så Albin är 100 gubbe. Här inne så kommer jag brösta saker för folk så att jag får deras tillit. Sen jag hugger dem i ryggen. Wallah, behöver vatten! Albin! Jag behöver vatten! Albin! Alltså, redan är en kvar. Någon kommer behöva ta en extra, så jag lär för ni springer iväg. Albin är strong! Albin är strong! Albin! Rick upp! Hallå, can you drink this? Can you drink the thing? Wallah, behöver vatten i produktionen. Hallå, ni har en och en halv kvar. Det är antingen han har drickat eller han så långt dricker han. Hallå, ni är en hel kvar, vad händer? LB, Askar, det. Vänta sista. Albin, din är inte ens klar alltså, glöm inte bort den alltså. Nej, bror. LB. Ey, Birre, ni är en kvar alltså. Vem ska ta den? Bror, jag ber, ge mig bror. Bror, lyssna. Mamma, så jag är allergisk, jag är ärlig. Nej, bror. Den här, jag är ärlig, det funkar inte hela tiden, min bror. Jag har mjölk, bror. Bror, den är chunky, bror. Och min mamma, det känns här, hela här. Ja, jag kan inte. Jag kan dricka den, hålla här. Ja, hålla här. Ja, du är det! Vi måste! Jag tror ni fejkar. Mina öron, valla mina öron. Det är piper med öron, det är piper och alla. Ey, de här är fuskare, mannen. Det är en hel hot sauce kvar. Vi tog alla rester och la in dem, yani, bror. It's getting hot in here. So you better drink that drink innan jag dricker upp det. Nej, jag kommer dricka det. Ni måste dricka upp det. Ni måste. Jag hade kunnat ta en alltså, men jag fick inte. Walla, jag hade tagit en, bror, men jag fick inte. Du såg vad vi gjorde för dig. Ja, walla. Faktiskt. Det går, alltså du fattar inte, bror. Men på gud, jag hade tagit den. Men sex stycken här grabbar. Jag hade dött, bror. Walla, jag hade dött, bror. Plus jag har tvärkänslig mag också. Vad är det för fan? Walla, sex man kan inte. Vad är det för fan? Bror, driver du? Lucy! Nej, bror, det var horhus. Ey, magen kommer vara knappt. Bra jobbat, grabbar. Ja, vill du? Ey, Någon fuska, bror. Ja, det hällde i allting igen. Ja, någon fuska, bror. Jag säger till dig. Alltså, någon måste ta det här. Jag vill bara få det här klart. Handen på Koranen i krig. Wallah, jag kommer try hard efter det där. Ni ska få straffas lika mycket som oss. Mammas död, jag säger det. Testa mig. På Gud i krig. Med det sagt så väntar er en överraskning där ute. Har en gangstersyndrom, 9 millimeter i min lov. Jag är gangster i miljön. Du ska ta korven. Nej. Då ger mig korven. F***ing nära. Vi kommer att bli bärvetsad av en korv, ja. Bror, helt ärligt alltså. Helvete, du gillar Stay tuned!